Sen samma ställe till oss. Och vi kan väl säga att jag har varit nere och minat lite grann. Bara lite. Så jag har byggt en pelare, jag har en silktouch pickaxe, så jag har typ huggt allt jag har sett där nere. Så nu jävlar, nu hugger vi hem i Fortune. Använder du min Fortune? Det är min, du gav den till mig. Nej. Jo. Nej. Jag bara, får jag det? Du bara, ja. Tar du allting som ramlar ner? Nej, jag hittar inga mina år som jag högg. Men fan, de är i kistan där borta vid spanaren. Mysigt. Mm-hmm. Du får springa dit. Nej, skitsamma. De får ligga där. Jag kommer typ gå upp i level... Jag gissar på att jag kommer gå upp i level 24 när det här är klart. Men det är inte något högt kvar. Nej, jag vet. Men jag tror jag kommer... Jag är level 17 redan. Jag vet inte vilken level jag var i när jag var här uppe. Typ 6 eller 7, jag vet inte. Du? Mm-hmm. När du tar lapisen nu kommer du få XP. Mm. Doink, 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 doink. Det ramlar ner en XP. Mm. Mysigt. Ett ord den. Nej, men du får inte ta någonting som ramlar ner. Alltså någon, någon lapis eller något sånt. Hallå? Mm, jag har inte ens... Jag kollar efter XP som har ramlat ner. Här du får pumpkin seeds och rotten flesh och ben och en så gillar jag. Jag måste ju fan där är det för allt jag hugger. Okej, det är endast skit. Ja, jag vet. Det är därför jag kastade ut den. Vad tror du om mig? Släng ett diamonds. Ja, jag fick 6 stycken av 4 år, så det var skitdåligt. Mhm. Du har Fortune 1. Nej, Fortune 3. Och så fick jag bara en diamond för en år. Man får inte lite kol av det här. Nej. Det är det som är bra, man får ingen kol. Mm. Alltså det här kommer ju ta hela Let's Playen och hugga klart den här. Så jäkla kul. Jag har hunnit äta 2 smörgåsar snart. Du står och håller i en macka och så äter du macka i verkligheten också. Mm. You're taking it way too serious. Mm. Jävlar vad saker kommer ligga runt om pelaren. Åh, tänk om jag går exakt level 24. Då är jag ju skillad på att gissa. Nej, där tog min pickaxe slut. Du ska ha ny! Jag har en iron med mig, så det är chill. Take a chill pill, bro. Så nu... Nej, vad gör du? Jag tar inget. Nej, bäst för dig det. Du, alltså, du typ rensar allting på allt annat utom redstone. Jag råkar ta lite. Kasta ut det. Här, du får rail. Åh! 9 stycken, det kan ju nästan gå lite till railroaden. Mm. Vi sätter in dig i railroaden. Och så slutar man level 24. Skills. Jävla skills. Skills. Så ja, jag vet inte hur länge jag spelat in, men jag tror du får vara allt för den här Let's Playen. Eller hur länge tror du jag har spelat in? Typ 5 sek. Nej, men 5 minuter. Ja. Oh shit. Jag får inte ens plats med allting i mina kister. Herrejäklar. Vad är alla mina andra emeralds? Just det, jag har ett block av dem. Jag ska dra bort till den där... Villagen? Ja. Och trada till mig... Äcklen. Mysigt. Oh, och diamond. Man borde kunna göra double chest av en ender chest. Jag vet. Så, doubler chest. Doubler chest. Det lät vackert. Jag går bort till command block sen. Gör det. Jag ska fixa chest så jag kan ha alla mina hit. Jag är level 5 medan du är 125.
Jag är level 24. Jag är level 124. Och en halv. Så här ska vi hugga oss in och fixa ett chest room. Tack för idén, jag ska också göra ett chest room. Stort så... jag får inte så här. Jo, det får du. Okej, stort så... Säg det! Satan! Oj, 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 offensive. Offensive. Det där är lite fult, eller? Tja, systor. Hur mår ni? Jag mår bra på mina rumpor. Hur mår du då? Fittigt bra. Här ska min kolkista. Full, eller? Mm, typ. Lapiskista. Skitkista. Rödstenkista. Det låter ju lite fult med röd. Fan vet jag, kista. Nu ska jag hämta alla grejer som är bra i min underkist. Det enda du har där är cobblestone, dirt, gunpowder. Vart? I din underkist. Ja, jo. Fy fan, jag kommer ihåg första let's playen. Vadå, vad hände då? Jag fick säga din underkist. Ja, men det var ju fan mysigt ju. Jo, full med cobblestone. Jag vet vems cobblestone. Arvid sa ju, ni får ta cobble ur den här kistan. Alltså, första gången jag gjorde den här servern, då var det en kista utanför Arvids hus. Arvid var det. Ja, utanför hans hus fanns det en kista bara, ni får ta vad ni vill här ifrån. Och så tog jag, det var bara en massa cobblestone och dirt, så la jag den kista. Det är bra att ha. Det är nice. Riktigt nice. Ja. Kolla på Let's Play sen ifall du vill veta vad jag har för något. Okej, bra. Okej. För Villes skull. Nu visar vi vad jag har den här kistan. Oh, jävlar vad mycket. Där är min sär i den kistan. Herregud. I alla fall, Ville, du får se det i Let's Play sen. Jag har flera stacks diamonds block i den här kistan. Okej, här Ville. Nu visar jag dig runt lite här. Och nu kollar på Let's Play. Här har vi morotsfarmen. Här har vi plötsfarmen. Jag är inte helt dum i huvudet. Alltså, jag spelar på servern. Här har vi waterfuck-saker. Här har vi redstone. Här har vi lapis. Här har vi cobble. Jag ska göra en stack med kist. Och här. The final. Det är något CP-grej jag har byggt. Jag har byggt något. Ja, just det, det är den där med iron och grejer, guld. Ja, jag har byggt den för att jag tyckte att jag var rik då. Så jag byggde den här skiten. Jag skulle kunna kunna trippla den. Ja, jag vet. Med diamond blocks. Ja, faktiskt. Men när jag har monterat ner den här så får den här let's playen vara slut. Fy fan vad ful den här var. Jag tyckte den var skitsnygg när jag byggde den. Jag bara, jag har byggt en framsida av ett hus med rena block. Det har du gjort, Hugo. Det har du gjort. Jag är så jävla stolt, ska du veta. Ja, vad bra, Hugo. Så nu... Vi måste köra majs och kropp. Majs och kropp. Så jävla skön server. Vi borde skicka i Penny i Skype. Eller i Skype. Ja, vi lägger i Penny i description. Det är värsta survival games och skit. Jag skulle säga failable games. Ja. Så ja. Och så kan du säga min inventory, Ville, vad fan jag har här. Ja, det är gött. Sharpness, fire, unbreaking, efficiency, shield catch, allting sånt där. Så nu får ni ha det gött allesammans. Och fortsätt att kolla på min kanal. Och gärna prenumerera och likea och kommentera det här klippet ifall ni vill. Och ses i nästa video. Hej då.